Då ska ni vara varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Makropod med SEB. Det här är det 185 avsnittet och vi spelar in detta på eftermiddagen den 13 december, det vill säga på själva Lucia. Och det är inte bara Lucia som är speciellt idag utan även dagens poddform. Vi brukar välja ut ett ämne per avsnitt och så fördjupar vi oss ordentligt i det. Och Under året har ju väldigt mycket handlat om Rysslands invasion av Ukraina och i flera poddar så har vi antingen direkt eller indirekt handlat om, eller behandlat både det mänskliga lidandet förstås i Ukraina men också de ekonomiska effekter som kriget har orsakat. Det är förstås en fråga som vi kommer att återkomma till många gånger och som jag tyvärr är rätt säker på kommer att prägla även 2023. Men det finns ju fler viktiga saker att prata om och den här gången så ska podden bestå av ett antal separata nedslag i lite olika delar av ekonomin och olika delar av världen i form av ett antal korta spaningar. Och för att göra det så har vi fyllt hela studion med ekonomer. Det skulle räcka åtminstone till ett halvt Lucia-tåg. Själv heter jag Jens Magnusson och jag ska efter bästa förmåga försöka dirigera det här ivriga Lucia-tåget. Och först då ut för att sätta scenen här är Sveriges sannolikt skickligaste och mest erfarna prognosmakare, nämligen vår prognoschef Håkan Frisén. Går man först i ett och Håkan, då är man väl definitionsmässigt lucia, eller? Så kan det vara. Så kan det vara. Mm. Och det vet ju alla att det är Lucia alla vill vara, så det måste ju kännas fint. Eh, vad är dina tankar ur ett prognosperspektiv kring året som gått och året som kommer? Ja, nej, men Det har varit lite dramatiskt då som du var inne på, med kriget, med Kinas eh, kamp mot covid och framförallt då från ett makroperspektiv så är det ju centralbanksomsvängningen. Man tänker man börjar året med centralbanker som var snälla och ville undvika att göra om misstaget från 2008 och sen blev det mer och mer en kamp att inte hamna i 1970-talets eh, inflationsspiraler. Tänker man på allt det där och ser hur våra prognoser för 2022 har förändrats under året så är det faktiskt ganska små skillnader märkligt nog. Då. Vi, vi kom faktiskt ganska nära det vi sa i början på året. Det, det är delvis en slump kanske man kan säga, men det speglar också den här motståndskraften som eh, ekonomin har visat mot räntehöjningarna som har förvånat mig. Jag trodde att du skulle få se en svagare andra halvår. Så Det där är ju liksom det som präglar också spaningen för 2023. Då. Hur, hur, hur kan det bli så här? Just nu tycker jag att vi har lite, kanske lite förrädiskt lugn. Eh, centralbankerna på något sätt får inget riktigt mottugg. på de här kraftiga höjningarna. Det, så länge ekonomin är så stark och inflationen är hög så, så är det svårt att kritisera dem. för det. Men det vore ju konstigt om, om inte en sån här dramatisk eh, ränteförändring skulle få större effekter. Och Det är klart, vi ekonomer har ju skrivit ner prognoserna ganska kraftigt för 2023, men vi, det är ju ändå något... Eh, ja, en mjuk recession pratar vi om och eh, på det sättet så svarar vi lite ja på frågan om hur, hur mycket det här verkligen kommer att bita. Du tycker att det har varit lite mindre prognosrevideringar. jämfört till exempel med 2020 då, eller när pandemin slog till? Ja. För, Bland annat det, men jag tycker också att vi liksom gick ner 2022 i mitten på året, men sen fick vi höja faktiskt i slutet på året då. Och jag tycker också kanske att den här 70 talsjämförelsen kulminerade lite i intensitet i mitten på året. Jag tror nu så är man inte så orolig för det egentligen, utan det känns som skillnaden är så stora jämfört med den, miljö, den institutionella miljö som fanns. Men ändå så är det ju inte så att centralbankerna har mjuknat på något sätt. ju. Du har ju eh, gjort prognoser i ett antal år just när det gäller det här med revideringar och förändringar. Var är det man brukar gå snett i sådana här lägen i prognossammanhang? Överskattar man eller underskattar man förändringarna eller brukar de hamna på upp eller Nej, men Ofta är man väl lite trög i sådana här sväng, svängar. Så att på det sättet så, så är, det, är utvecklingen 22 lite ovanlig. Då. Men jag tänker in, inför 23 så känner jag nog att Får vi liksom inte några positiva nyheter när det gäller inflation och utbudssidan, då är ju risken att det här blir mycket mer. Och Om man jämför med till exempel Feds räntehöjningar 2004 2006 så trodde man, då kom man upp en bit över 5 och det gick bra ett år. Sen fick vi en subprime kris, men även efter den så var det ganska hyfsade prognoser. Så kom Lehman-kraschen mer än två år efter Fed hade toppat. Så det där kan ju vara väldigt lömska eftersläpningar. Och går man fel här, då tror jag man kommer ha en väldigt eh, hård dom mot den här penningpolitiken, hur den fungerade 2021 och hur den fungerade 2022. Alltså om svängen är för brutal, om det inte går att mjuklanda det här. Men hur bedömer du att riskerna finns för en ny stor krasch som 2008? Nej, nah, men det är klart, vi vet inte hur en sån här ränteförändring biter. Men jag kan, det som gör att jag inte är så nervös är att jag, jag tror väl att vi kan få lite lättnader och positiva nyheter på inflationssidan. Det har vi redan i vår grundprognos, men kanske jag tror att det kan gå snabbare ner och även att vi kan få positiva nyheter på amerikanska arbetsmarknaden jämfört med vår prognos. Och, och Sen tror jag väl också att får vi det, då har vi utrymme för finanspolitiska stimulanser, inte minst i Sverige där vi ju har den absolut eh, eh, ja, största minustillväxten. Vi har lagt 1,5% procent ner för svensk ekonomi, så vi sticker ut lite där när vi ska bedöma vår egen ekonomi. Och det kan väl delvis vara en, en reaktion på att politiken ser ut och att det kanske kommer in mer stimulanser under årets gång. Då. Mm. Sista frågan på den övergripande bilden. Om man tar hela vår globala bild där vi säger att världsekonomin klarar sig precis från det som man ibland brukar kalla för recessionsgränsen, alltså 2 på global tillväxt ungefär och så väldigt nära noll i USA och ordentligt på minussidan i Sverige. Eh, om du skulle göra ett bett då, eh, om du har fel i den här totalprognosen, tror du att du kommer visa att visa dig ha varit för optimistisk eller för pessimistisk? Ja, globalt kanske är att vi har lite för bild. För Sverige skulle man säga att vi tar i lite för mycket. Eller sannolikheten att vi tar i för mycket överväger. Vi gör säkert en bra prognos men, men om riskerna är på uppsidan. Från den här övergripande prognosbilden så tänkte vi fokusera lite på några aktörer som verkligen har haft huvudrollerna. Och som ju du nämnde, Håkan, vi tänkte fördjupa oss i centralbankerna. Vi tror att de kan ha huvudroller 2023 också. Och det här med centralbanker är ju någonting som vår seniorekonom Robert Bergqvist är nästan osunt intresserad av. Välkommen Robert! Tack så hemskt mycket. Berätta nu, vad är det som gör centralbanksåret 2022 så speciellt och vad tänker du om åren som kommer? Ja, men det är ju lite historiskt skulle jag säga om man tittar på penningpolitiken för att dels är det ju att vi har haft väldigt snabba räntehöjningar, vi har haft väldigt stora räntehöjningar och vi har haft dem på många olika ställen samtidigt. Så att när man tittar på såna här jämförelser så du får gå tillbaka typ 50 år för att hitta motsvarande liksom, åtstramning. Så det här är unikt och frågan är ju då också varför gör man det här? Och Vi har ett allvarligt inflationsproblem. Ni var inne lite på det tidigare då med diskussionen med Håkan då. Men, men inflationsproblemet är allvarligt och vi måste snabbt försöka åtgärda detta. Och centralbankerna har ju siktat på att försöka så snabbt som möjligt då neutralisera den här expansiva politiken och då måste man upp till någonstans kring 2, 2,5 och därutöver för att faktiskt då börja bromsa det hela. Men hur vet man det? Det sägs ju att den här sortens inflation vi har nu, som är möjligen mer utbudsdriven än efterfrågedriven, räntehöjningar biter inte på den. Sägs det ibland. Ja, nej men jag, jag, jag tror att det, alltså, när man tittar på det här, det, det är mycket stark efterfrågan i världen som håller uppe inflationen. Och så är det precis som du säger, det är en massa utbudsstörningar som också då adderar. Då. Men jag tror att vi måste sänka temperaturen i världsekonomin om vi ska försöka få ner det också i inflationen. Och det är precis det som centralbankerna håller på med nu. Och sen är ju frågan har vi något belägg för att det här fungerar? Och jag tycker ju då att, att, att ja, det finns, finns en del forskningsrapporter som nu visar då att när man är lite framtung i penningpolitiken och stramar åt. Att då brukar man faktiskt få ner eh, inflationen. Men så får man ju säga också då att det här vad vi har sett vad gäller penningpolitik de senaste åren, det är ju lite experimenterande med både liksom sedelpressar och minusräntor och sånt där. Och jag ska säga att det är lite av ett experiment det vi håller på med nu också att försöka nu överallt liksom höja räntorna för att liksom hantera den här inflationen. Och en del av det experimentet det är ju att det tar ju så lång tid innan man vet om man har lyckats eller inte. Man brukar ju säga att penningpolitiken den verkar med eftersläpning och nu har man höjt jättemycket, 4-5 Fed kanske på ett år ungefär och samtidigt säger man att det kan ta ett år innan man vet vad effekten av den första blev. Hur i all sin dag ska man veta hur mycket man ska höja? Ja det där är det där är en jätteintressant fråga och det där får man ju testa sig fram liksom och se vad som händer. Och det här är ju återigen är ett experiment eh, för det är inte bara varje enskilt land när man höjer räntan att det får effekt utan det blir faktiskt som så att 1 plus 1 är lika med 3 så när USA höjer och Euro Europa höjer ja då ska man lägga ihop de här och så blir så man kanske då 3, dvs mer kraftfullt så att det är ju lite tassande så att eh, det är därför jag tycker att det här också är ett experiment när man nu försöker nu backa tillbaka och försöka nu bromsa det här. Vi får se om man lyckas landa. Mm. Och när man nu börjar blicka mot 2023, vad är dina tankar då? Ja, men jag är, jag ska säga, vad gäller inflationsbilden då, så jag hoppas ju att jag ska säga så här, ni, ni var inne på det här med Lucia tåget tidigare då, och, och jag ska säga jag, jag tror ju inte på jultomten. Men jag tror på Olle, Olle Holmgren, det är vår inflationsexpert då på gruppen, att han gör rätt prognoser och han talar ju för, liksom, han säger att inflationen kommer att komma ner. Och jag tycker det finns många krafter som, som, som talar för det då. Men återigen, det här är liksom ett, en, en stor osäkerhet och jag är ju lite rädd för att någonstans på vägen att vi skulle tappa ankaret för den ekonomiska politiken. Det här med inflationsmål, det tycker ju de flesta är bra eh, och, och om vi är i den här inflationsmiljön för länge, då kan liksom det här ankaret för den makroekonomiska stabiliteten, det låter tråkigt, men liksom det är ganska viktigt för att, att man ska ha liksom kontroll på, på, på läget. Då så kan ankaret liksom släppa och då är frågan på vilka inflationsnivåer kan det här släppa? Och där har jag hittat sådana här siffror analyser som säger att om du kommer upp och ligger över 4, kanske 5 under en längre tid, då börjar det bli såna här självförstärkande krafter och då kan vi glömma det, våra prognoser för då kommer liksom hela världen då eh, förändras. Då. Så Det här håller jag ett öga på eh, vad gäller, vad gäller då, eh, både inflationen och hur centralbankerna ska, ska reagera. Då. Men jag sa ju det att jag tror ju inte på tomten, men jag tror på Olle Holmgren. Och det finns ju goda skäl till det. Vi ser honom ju faktiskt nästan varje dag här ja, på, <glivet> på handlargolvet, till skillnad från tomten som vi visar upp sig mer sparsmakat. Precis. Har du sett tomten? Du kan förtro på julklappen? Ja, såklart att jag gör. Eh, konstig fråga, ja, men, <givet> men jag, jag tror också på Olle Holmgren. Ja, jag hoppas att det inte är några barn som lyssnar på den här podden nu då, för då har vi ju spräckt julafton här. Eh, nej, men jag, jag, jag tror, man tittar på vad ska vi centralbanken under 2023. Då, så, eh, jag tror att det finns möjligheter för att centralbankerna kan faktiskt då börja sänka eh, räntorna. Eh, ni, ni kommer vi, vi kommer tillbaka sen och prata om USA eh, och amerikanska centralbanken ligger ju lite före eh, och kan då ha en möjlighet att kunna sänka räntan då mot slutet av nästa år. Och jag tror för en del andra centralbanker så kan du räkna med att kanske också under 2024 så kommer det räntesänkningar. Och nu när du ändå får eh, spana ordentligt, om du spanar ännu längre in i framtiden, vad ser du för eh, centralbanks och räntelandskap då? Ja men då kryper ju pessimisten fram. Nu ska jag inte vara för pessimistisk men jag, jag ser ju möjligheten att inflationen nu under nästa år och kanske också 2024 kan komma ner. Men sen ser jag ju massa såna här strukturella krafter. Vi håller på med en energiomställning. Eh, vi håller på att tappa de här långsiktiga krafterna med globaliseringen som också kan höja kostnader för många företag eh, och där är vi ju liksom bara inne nu och tassar i det här området om det är som så att vi får strukturella uppgångar då inflationen. Det behöver inte betyda att vi ska ligga på 10 men det kanske blir lite svårt att komma tillbaka till 2 eller kanske lite under då 2 så att Det här spanar jag in i framtiden och försöker hålla ett öga på de här, när hela den globala spelplanen håller på att förändras, vad det här kan innebära då långsiktigt. Ja, det har varit ett dramatiskt år för världsekonomin med en hel del problem och framtidsutsikter som är skakiga. Men de ser också lite olika ut i olika delar av världen. Och nästa deltagare i det här Lucia-tåget det är Elisabeth Koppelman som är makroekonom med inriktning på USA. Det har varit spännande år att följa både politik och ekonomi i USA. Vilka tankar tar du med dig från året som har gått och för året som kommer? Ja, om vi tittar på året som har gått så har ju tidigare talare varit inne på flera av de, de eh, viktigaste eh, händelserna och, och krafterna. Den höga inflationen, Feds aggressiva räntehöjningar, oväntat motståndskraft i hushållsefterfrågan och sen särskilt för USA, en arbetskraft som inte har kommit tillbaka efter eh, pandemin. Men, och, och de här frågorna, eh, de får vi nog fortsätta att dras med även eh, kommande eh, år. Och Håkan var ju inne på en del av de utmaningarna som är särskilt tydliga för just USA. Blir det en mjuklandning? Blir det en hårdlandning? Blir det ingen landning, landning alls kanske? Kan det bli så? Ja, man kan ju notera då. Prognosmakarna är faktiskt rätt oense på den här punkten. De flesta räknar ju precis som vi gör med att det blir någon form av recession, om en ganska mild. Men, men det finns även de som sticker ut hakan åt andra hållet och tror att tillväxten bara fortsätter att ticka på. Att alla de här inflationskrafterna och andra tillväxthinder att de löser upp sig då på ett ganska harmoniskt eh, vis. Men, men ska jag välja då ett område som jag tycker man kan fokusera på inför 2023 så är det ändå arbetsmarknaden som jag tror kan bli en nyckel både för hushållen och för inflationen. Och här, här ser vi ju generellt tecken på att eh, inflationstakten ändå är på väg att avta i USA. Och, eh, faktum är ju att inflationen har överraskat på nedsidan nu två månader i eh, rad. Vi ser ju att de här leverantörsleden som har hackat, där det, det börjar de en del av störningarna att lätta och, och det sätter ju positiva avtryck i varupriserna. Hyrorna, åtminstone om man sitter Tittar då på marknadsnoterade eh, hyror så ser de också ut att börja öka långsammare. Men här finns det en fördröjning till hur, vad gäller genomslaget i kon, den officiella då konsumentprisstatistiken. Men, men den, de här långsiktiga inflationskrafterna som är kopplade till löneökningarna och till produktiviteten ja, där är ju eh, utsikterna fortfarande väldigt osäkra och, och frågetecknen eh, mycket större. Mm. Eh, och de här eh, siffrorna, bara som en ren sån här upplysning till eh, lyssnarna. Då, så fick Vi alltså nya eh, inflationssiffror precis när vi gick in i, eh, eh, i studion. här egentligen Att vi då, som du var inne på, för andra månaden i rad kan blåsa, eh, eller kan, kan konstatera att inflationen faller. Eh, Robert tänkte ju att centralbankerna kommer att spela en viktig roll framöver. Men kan Fed, som du ser det, blåsa faran över nu när det är inflationen? Nej, det tror jag inte. Och då handlar det återigen just om arbetsmarknaden. Eh... Alltså del av de här krafterna. Man kan ju alltid se om man tittar på enstaka månader så finns det ju alltid ett antal krafter som är kanske lite tillfälliga faktorer som som eh, spelar in. Om vi tittar på den senaste månaden så ser vi till exempel att att eh, priser på hotell eh, föll tillbaka eh, och det påverkar hyreskomponenter. Men hyror i övrigt då fortsätter att stiga i, i ungefär eh, samma takt. Vi ser att begagnadbilen som ju var en väldigt viktig drivkraft i fjol, eh, där bör där fortsätter då och priserna att falla. Men då kan man ju fråga sig hur länge kommer det här att fortsätta? Så att, så att det, det Skärskådar man här så kan man alltid lyfta fram någonting som säger att ja, det här kan slå åt andra hållet. Men, men man får väl ändå tro, nu har vi fått två månader i rad med lite bättre och det, det ger ändå Fed lite, tror jag ändå kan skänka Fed lite tillförsikt att de ändå är något närmare målet än, än vad, de, vad de trodde. Så att det här stärker ju förväntningarna, om vi nu talar om den här veckan, på att Fed faktiskt åtminstone kan slå ner på, ta slå på takten i räntehöjningarna från de här 75 punkterna som, har präglat, som man har levererat de senaste fyra mötena och då över till en, en, en lite måttligare 50 punkters höjning och också att vi kanske ändå eh, inte har så många höjningssteg efter december. Mm. Och på längre sikt som sagt så säger du att då är det nyckeln i arbetsmarknaden och där har vi hamnat i det konstiga läget att bra nyheter är dåliga nyheter och dåliga nyheter är bra nyheter. Ja, det, det kan man väl säga, samtidigt som jag tycker det finns en tendens att marknaden lite grann börjar måla upp det här mjuk, liksom ett riktigt positivt mjuklandningsscenario. Eh, så att det är ju inte bara dåligt att arbetsmarknaden är, är eh, stark. Eh, men, men det är ändå så att vi måste ändå ha, se en, en, en bättre balans än vad vi gör nu. Vi har ju fortfarande här, två lediga jobb per varje arbetslös. Och, och för Frågan är kan det här då lösa upp sig utan att ekonomin då behöver gå in i en recession? Eh... Och å andra sidan kan man ju också fråga sig, är det bara en tidsfråga när vi faktiskt börjar se att arbetsmarknaden eh, försvagas? Och då kan man ju notera att flera storföretag har ju den senaste månaden annonserat stora varsel av eh, personal. Och erfarenhetsmässigt, om man tittar tillbaka på tidigare konjunkturcykler så är ju ofta de här, de här omsvängningarna på arbetsmarknaden, de sker ju ofta ganska ab abrupt. Och det, och det finns också en del statistiska egenheter som, som kan försvåra de här bedömningarna vid, vid eh, vändpunkter. Och sen, så kan man ju alltid säga att, att, att varje varje konjunkturcykel är ju, är, är ju lite unik och vi har ju helt nya trender på arbetsmarknaden som har präglat efter efter pandemin. Dels den här the Great resignation, det faktum att så många, särskilt äldre, lämnade arbetskraften efter pandemin. Och frågan är ju kommer de att komma tillbaka om ekonomin försvagas och sparpengarna börjar ta slut? Vi har de här så kallade Quiet quitters, de som stannade kvar men så där lite i tysthet försöker göra så lite som möjligt på på jobbet. Och det kan man ju fråga sig. Är det ett konjunkturellt kanske ett utmattningsfenomen efter pandemin eller är det, är det liksom mer, mer bestående? Och sen om vi kommer till hushållen så blir naturligtvis utvecklingen på arbetsmarknaden avgörande. För, om man, för, för konsumtionen i år den har ju drivits mycket av att hushållen har dragit ner på stora sparbuffertar och, och samtidigt då som realinkomsterna har, har sjunkit. Tittar man på åtminstone en del hushållsmätningar så har ju hushållen varit rejält deppiga över inte minst den här höga inflationen, men, men man har inte behövt oroa sig för att bli av med jobbet och då, då har man ändå kunnat fortsätta att konsumera i en ganska god takt. men Nu, nu kanske inflationsproblemen blir mindre men, men om arbetsmarknaden istället eh, försvagas, ja då blir ju löneinkomsterna eh, istället mer osäkra. Så att, så att arbetsmarknaden blir ju verkligen eh, central också för om, för om hushållen ska kunna behålla den här eh, motståndskraften. Mm, det där är ett äh, favorituttryck tycker jag av, dem, av alla de nya uttrycken som dyker upp i, i nya konjunktursituationer. Det här med quiet quitting. Att man, man går visserligen fortfarande till jobbet, men man gör liksom ingenting. Minimal ambitionsnivå och sen tänker man att det där ska eh, tas över. Tack så mycket Elisabeth. Ja, Då beger vi oss till den här sidan Atlanten och så tar vi en titt på läget i Europa. Och Till hjälp till det då har vi Markus är makroekonom med inriktning på just euroområdet och Storbritannien. – Välkommen, Markus. Du är ju en väldigt flitig cyklist. Finns det cyklande Lucia -tåg? Ja, Det måste det ju finnas. Det, jag kan inte tänka mig att man är, inte Men jag själv har inte sett någonting. Jag var väl möjligtvis själv i morse. Ur det här perspektivet. Men om det inte finns då tar du ansvar för att skapa ett i nästa år? Absolut. Skönt. Eh, du, det ser lite bekymmersamt ut för ekonomin i euroländerna. Hur går dina tankar? Nej, men 2022, det är ju det är svårt att komma runt frågan om kriget och energifrågan. Det är ju liksom det som varit epicentrum. Så det, det är ju en, en, en sak. Och sen så är det ju, utifrån det här perspektivet så är den här motståndskraften som både Håkan och Elisabeth har pratat om så är ju den något mer förvånande just i Europa för att det är så pass känsligt. Och det är inte bara höga elpriser som vi har nu i Sverige och Europa utan att de är så pass beroende av just gasen. Så det där har varit lite förvånande. Samtidigt ska man väl också veta om att tittar man i alla fall nu under hösten så har ju konsumtionen gått ner i Europa och det är investeringar som har drivit på den här BNP-utvecklingen. Och tittar man framåt så är det ju svårt att inte tänka sig att det här får ganska stor efterverkning på ekonomin. Så liksom, tittar man på helåret skulle vi väl liksom, det är den delen med ekonomin eh, och sen så är det politiken en annan del. Eh, ett annat sätt är ju också då att ekonomin i Europa har vi inte sett samma lönerespons som vi såg i USA till exempel. Så till början av året så kunde ECB ta det lite lugnare i alla fall och inte börja höja räntan så snabbt. Just befogat med att man inte riktigt hade sett den löneresponsen utifrån den här höjningen Och då menar du att lönerna inte har ökat lika snabbt som de har gjort i USA? Ja, vi ligger ju lite efter, men sen har vi också ett annat sätt att sätta löner. Det är lite mer längre kontrakt och mer centraliserade vad heter det, förhandlingar i Europa och det är väl någonting vi kommer gå in i när vi sen blickar framåt 2023. Man hör ju ibland att eh, nu har något tyskt fackförbund kommit och krävt 10 och sådär men de får inte det menar du? Nej, de har ju fått lite, vad ska man säga, hälften av det de har begärt det är ju fortfarande ganska högt. De senaste avtalen ligger väl kring en 4,5 5, -5 procent. Det är lite svårt att räkna och vi har väl sagt att det kanske är lite i högsta laget för att inflationen ska landa på 2 procent, lite mer varaktigt. Men om det är en gång så är väl det ganska okej. Okay. Det är väl ändå hanterbart tycker vi, men det är ju inte alls den nivå på löneökningar som vi har sett i Storbritannien eller i USA till exempel. Mm. Och så nämnde du politiken också. Vad var det viktigast där? Nej, men det är väl lite så, om man tar från pandemin så blev det tydligt att vi inom EU kanske inte riktigt hade sån hög självförsörjningsgrad som vi hade önskat oss. Det var ju delar av vaccin och sånt och där har ju energin blivit ännu mer tydligt av att vi måste vara beroende på antingen oss själva eller av sådana som vi faktiskt eh, litar på. Så den här frihandeln har ju haft ett eh, liksom, negativt pris och det har man väl sett då att om pandemin börjar så har väl det här liksom, eländet med eh, kriget i Ukraina fört EU länderna tillsammans. Tyskland, Frankrike jobbar mer ihop snarare än mot varandra och även om det finns meningsskiljaktigheter för vissa länder så måste man ändå få ihop det här till en helhet och jag tycker att det är väl liksom, den positiva bieffekten av eländet av att EU tar liksom, tydligare steg mot någon form av gemensam politik. Mm. Och Det där har ju förvånat ändå en del, att det har gått så pass bra. Det var lite sprickor här och där förstås, men i stort sett har EU-länderna lyckats hålla ihop, både när det gäller sanktioner mot Ryssland och kanske hur man ska ta sig an energiproblemet och sådär. Eh, har det förvånat dig, och kanske ännu viktigare, om du spanar mot 2023, kommer denna enighet att hålla? Eh, det, fin det finns ju vissa meningsskiljaktigheter, men det känns som att den enda utvecklingen är att gå framåt på det här och det är väl kanske primärt då att, att, att Tyskland har, har ändrat sig så pass mycket. Eh, jag var inte förvånad utifrån erfarenheten av pandemin att man faktiskt slöt sig samman och försökte göra någonting gemensamt. Men det är ju alldeles uppenbart att energifrågan är nyckeln. Omställningen ska ju snabbspolas framåt nu och där måste man jobba gemensamt. Så jag tror verkligen att vi kommer gå i en mycket tydligare riktning in, in, inom unionen och mer samarbete. Sen om man kanske hittar sina allierade mer i USA eller andra eh, liksom ur det här perspektivet vänligt sinnade ekonomier. Men eh, nog blir det mer eh, liksom hemmamarknad tror jag inom EU. Mm. Och nu har du nämnt EU och euroländerna, men det känns som att ett annat europeiskt land som man nästan måste nämna vid ett tillfälle som detta, det är ju trots allt Storbritannien. Där var det stökigt under hösten. Ja, och egentligen så är det väl så att det är fortfarande politik och man upphör nästan aldrig förvånas över att de, och det var framförallt Torypartiet då, att man under år efter år lyckas sätta krokben för sig själv och sätta landet i en mycket svårare situation. Egentligen så kan man ju tycka att man nu är inne på sin femte premiärminister på sex år och man har nästan hela tiden skapat nya problem. Det var väl ett crescendo antagligen här nu i september med den turbulensen kring eh, Liz och jag tänker kanske då att ser man positivt på det var väl att priset blev lite för högt eh, i höstas så att man nu måste tvingas att eh, rätta in sig lite i, i liksom den globala ekonomiska linjen och titta framåt. Det kanske är möjligt så att man börjar närma sig EU på vissa delar och att man inte söker samma konfrontativa eh, approach som man har gjort innan, så eh, det går nog hitta någon form av positiv tolkning även där. Mm, och eh, Liz Truss är nu ersatt av eh, Rishi Sunak, eh, nya finansminister efter Quarteng. heter Hunt. Är detta duon som kommer lyckas nu, återetablera det förtroendet för brittisk ekonomi och ta detta vidare? Blir fem år nu med samma premiärminister? Alltså, det är ju också en annan sak som man har varit fascinerad över, hur Labourpartiet inte har lyckats eh, mobilisera stöd i, i den utsträckning, givet vad Torypartiet har lyckats göra. Men eh, ja, de har inget annat val tror jag, så de måste skärpa till sig. Då har vi faktiskt tagit oss ända hem till hemmaplan, det vill säga till Sverige. Daniel Bergvall, du håller ett vakande öga på svensk ekonomi och politik i allmänhet och kanske finanspolitik och offentliga finanser i synnerhet. Välkommen! Tack så mycket. Identitetspolitik är ju stort nu för tiden. Hur identifierar du dig i Lucia-tåget? Är du tomten, tärnan, stjärngossen, pepparkaksgubben eller utmanar du Håkan om rollen som Lucia? Nej, men jag tar nog på mig den klassiska tomtedräkten. Okej, okay. skönt. Och då vet jag att åtminstone jag tror på dig, även om Robert var mer tveksam till hela tomtekonceptet. Vi, vi förenas i en tro på Olle Holmgren. Eh, Okej, okay. eh, vad är dina tankar om svensk ekonomi, året som gått och kanske ännu mer när du blickar in i 2023? Ja, om vi går tillbaka till Håkan som inledde där, så sa han att han kanske trodde att vi tog i, tog i lite mycket på nedsidan. Och Kanske eventuellt om, om något hade lite för negativ syn på eh, svensk ekonomi i våra prognoser. Men eh, för, för svensk ekonomi som, som helhet så är det egentligen samma frågor som vi, vi, vi pratar om globalt. Att vi har varit förvånade över den motståndskraft som vi sett. Och jämför vi Sverige och eh, tillväxtåterhämtningen sedan pandemin så har den varit relativt stark eh, jämfört med många andra länder. Framförallt kanske jämfört med, med Europa som haft lite mer problem eh, Sen de senaste kriserna egentligen. Och tittar vi framåt så det är det som om man istället ska lyfta upp då lite negativa faktorer som kanske talar för att vi får en ordentlig inbromsning så är det ju att vi Dels har haft en ordentlig återhämtning. att eh, Trots alla problem som vi ser ute i ekonomin så eh, verkar det ju nästan som att eh, hushållen kanske har haft lite skygglappar på sig. och Trots att elpriserna varit höga sedan även förra vintern så har man kört på när pandemin lättat och man har att komma igång och resa och eh, leva ett vanligt liv. Och, det gör ju på något sätt att eh, fallhöjden är lite större om vi, vi tittar framöver. Och, och till det så kommer ju eh, väldigt räntekänsliga hushåll att eh, jämför vi Sverige med många andra länder så eh, är det mycket rörliga lån och binder man lånen så binder man på dem ganska kort tid. Och när centralbankerna som vi varit inne på tidigare här går väldigt snabbt fram, eh, vi vet inte riktigt eh, effekten än, men eh, att det kan vara en ganska stor tröskel som eh, vi har framför oss. Vi har ju förvånats lite över det där hur hushållen ändå har fortsatt konsumera under hösten trots att vi ser kärvare tider komma. Har hushållen varit modiga eller dumdristiga eller helt rationella som har fortsatt konsumera? Ja, alltså som vanligt så är det väl sanningen någonstans mitt emellan. Men jag tror att det då har varit mycket en alltså, lättnad efter pandemin gör att vi har svårare kanske att liksom blicka framöver, att vi vi kan inte använda riktigt gamla samband utan det finns andra krafter där ute som, som påverkar ekonomin i, i väldigt stor utsträckning. Eh, men sen finns det nog också en, en förhoppning bland hushåll och även andra aktörer att eh, blir det riktigt illa så kommer, det att, så kommer vi att få hjälp. Eh, och, och här kan vi ju glida över lite då mot finanspolitiken och det här tror jag inte bara gäller, gäller Sverige utan ganska många länder. att vi... Eh, vi har haft ett antal kriser där både finans och penningpolitik ryckte ut i ganska ordentlig omfattning för att stötta ekonomin. Vi kan gå tillbaka till den globala finanskrisen eller under eurokrisen och kanske liksom crescendot var under pandemin där regeringar runt om i världen gjorde i princip vad som helst för att se till att stötta efterfrågan och stötta den ekonomiska aktiviteten. Och här finns väl en liten risk om man tittar framåt att vi kanske blivit för vana vid att någon finns där och liksom rullar ut en mjuk kudde om man håller på att trilla. Och, och framför om man kopplar det till vad Marcus var inne på tidigare, debaklet i Storbritannien där vi kanske för första gången på rätt länge fick se att en finanspolitik som inte ses som hållbar i ett läge där räntan höjs, offentliga skulder är höga i utgångsläget och det kanske är fel reformer man genomför, att man faktiskt kan bli straffad. Eh, det är ju någonting som sagt som vi inte sett på väldigt länge där det känns som att en ökad offentlig skuldsättning är inget problem, det är bara att låna lite till. Och det skulle ju kunna bidra till om, om andra länder har lärt sig en läxa av det att eh, vi kanske kan få en, en, en så här, inte lika stöttande politik framöver. Mm. Och jag antar att det kan vara på både gott och ont. Bra att man inte är finanspolitiskt lättsinnig men å andra sidan kan det ju bli för snålt också eller? Ja och det är väl också någonting man skulle kunna vänta sig framöver om det faktiskt är som så att eh, så här marknaden kommer att straffa länder som man inte tycker sköter sig eh, lika mycket framöver. Att vi får en lite mer en tudelning mellan Eh, till exempel de nordiska länderna, Tyskland, eh, som har en lägre offentlig skuldsättning, lite mer ordning och traditionellt jämfört med kanske då Storbritannien, Sydeuropa. Och det skulle ju kunna skapa en del konkurrensfördelar för en del länder. Men det kan ju också orsaka en del spänningar mellan länder. Och det har vi sett i Europa till exempel mellan Tyskland och en del andra länder med höga gaspriser, att Tyskland har råd att göra lite mer. Mm. Och, eh... 2023. Vad tror vi egentligen om de svenska hushållen där? Det är många som väntar på elstöd och annat som tenderar att dröja. Det är mycket pengar, men det är många som är lite kritiska för att de kommer sent jämfört med vad man tyckte att man var utlovad och sådär. Kommer hushållen ta sig igenom 2023 med ekonomin i behåll? Ja, men det blir väl väldigt avgörande de, de kommande månaderna egentligen. Eh, tittar vi på lite snabbare statistik som vår egen kortdata så ser man ju tydligt att eh, konsumtionen bromsar in, att hushållen försöker hålla uppe sina ska vi säga, nominella utgifter i kronor och ören så försöker man eh, klara sig men, men volymen det man får för pengarna blir, blir ju mindre och mindre och här tror jag att ganska många har räknat med att de här elstöden kommer att komma. Att elräkningarna i vinter blir höga men de blir inte enorma. Eh, och det bidrar väl till att de kommande månaderna kan bli eh, ganska utmanande och kanske sätta lite tonen inför, eh, inför helåret. Och sen har vi ju även andra delar av ekonomin som, som går lite knaggligt i det här läget som ju också är kopplat väldigt mycket till, eh, till räntan och det är ju byggsektorn som ju ofta är en viktig drivkraft för svensk ekonomi, men lika ofta ett sänken. Det är väldigt volatilt. Antingen vill alla bygga eller så vill ingen bygga om man ska hårdra det. Och där ser man ju också eh, hur det har börjat bromsa in. Och tittar man på mer anekdotisk information om man träffar byggföretag så är det en del som till och med säger att det är i princip stopp. Det går inte att göra så mycket nu när räntan stiger och byggkostnaderna är höga och bopriserna faller så ingen vågar köpa. Mm. Och bopriserna tror vi ska falla lite till, eller hur? Ja, lite beroende på, på statistik så har vi sett en prisnedgång på, på lite drygt 10 procent och vi har ju lagt en prognos eh, som ligger på, på minus 20 procent att vi har ett, ett eh, priserna ska fortsätta ner under resten av året och en bit in på, eh, på nästa år. Och det här är väl också kopplat väldigt mycket till eh, den här kombinationen av, av faktorer och den allmänna, allmänna osäkerheten där väl ska vi säga, räntan är en sak men väldigt mycket också de här höga energipriserna som att att driftskostnaderna blir väldigt stora. Och där kan man återigen koppla tillbaka det till elprisstödet. Finns det ingen ska vi säga, förutsägbarhet i vad kostnaden är för att äga sitt boende så blir det väldigt svårt att köpa ett boende. Att räntan stiger, ja men det ser vi. Det är, det är någonting som man faktiskt kan räkna på. Man kan ju till och med binda sina, eh, sina räntor och få en förutsägbar kostnad. Men när elpriserna är så volatila som som de är nu så blir ju liksom totala kostnaden för boendet väldigt svårt att förutse. Mm. Det finns lite att kämpa med för eh, Sverige som land och svenska hushåll ett tag till. Eh, men även här gäller ju trots allt eh, grundprognosen att 2024 är vi nog tillbaks på positiv tillväxt igen och det är inte den djupaste och mest långvariga konjunkturnedgång vi har sett, eller hur? Nej, det är det ju inte. Det är ju eh, på ett sätt så, jag menar, vi har ju lagt in i vår prognos att vi ska ha ett par kvartal i rad med fallande BNP, men inte att det är en så väldigt djup nedgång. Eh, och på ett sätt så kan man ju se det som att med tanke på alla de problem vi pratar om som finns ute i ekonomin just nu eh, så kanske vi får vara glada ifall det inte blir värre än så. Det får bli slutordet, för då har det här Lucia-tåget gått i mål och vi har levererat några tankar om året som har gått och om året som kommer. Det är förstås en massa stora frågor som vi inte har diskuterat idag men som vi kommer eh, att förstås följa noga också under 2023. Till exempel så nämnde vi ju bara helt kort inledningsvis Rysslands krig i Ukraina. kommer vi förstås följa noga. Men också Kinas öppnande nu efter covid-restriktionerna. Det är väldigt viktigt, men också lite svårprognostiserat. Om det här kommer lyckas, om man kommer göra som i stort sett resten av världen och, och öppna upp, acceptera en lite större smittspridning eh, men att det ändå fungerar. Eller om det blir så stor smittspridning och kanske många dödsfall att man måste backa tillbaka igen och införa skarpare restriktioner. Och om man lyckas vända det här då och faktiskt öppna upp landet kommer vi få en tillväxtskjuts då till både Kina och resten av världen när tre års uppdämda konsumtions och resebehov plötsligt exploderar? Eller är det snarare så att man får en massa nya problem när Kinas energiefterfrågan återgår till det normala och kan pressa upp energipriserna globalt ännu mer? Och så har vi klimatomställningen. Kommer den att lyckas? Eh, stort bakslag får man väl säga under 2022 och under den här vintern nu när både kol och oljekraftverk dras igång igen. Sånt som man nästan hade hoppats slippa framöver. Eh, men nu måste de köras för att vi ska klara att värma husen och hålla igång industrierna. Och Europa måste ju lyckas med sin omställning bort ifrån de här fossila bränslena. Men hur lång tid tar det och kommer klimatet att orka med den här omställningen? Ja, det är mycket att fundera över under nästa år, men nu ska vi utslå, avsluta det här året. Och det gör jag genom att säga ett stort tack till Håkan, Robert, Elisabeth, Marcus och Daniel för era spaningar, till Louise Nylund som skötte tekniken och framförallt till alla er som har lyssnat och som har följt oss under året. Ta hand om er, ha en riktigt fin avslutning på året och så hörs vi igen i nya makropoddar efter årsskiftet. Hej då!